Vi är Stockholm Syndrome, Ken Malmsten, Redline. Och vi representerar Sveriges huvudstad. Innerstan, för att vara mer exakt. Hur som helst, den 23 maj, då kommer vi till Göteborg. Vi har gått med på att skänka lite glädje till den sorgliga, fattiga lilla stad. Och återigen bevisa att vi är allt som ni inte är. Los Clásicos i synnerhet och GBG Wrestling och hela Göteborg i allmänhet. Så vad ska man säga? Man kan säga att den 23 maj, då ses vi!